Tjenare, tjenare! Varmt välkomna tillbaka! Ja, dags för en liten sån här smart grej då. Unboxing av en Google Home-högtalare. Ja, den är ju lite större än den här Nest Mini som jag har. Så det blir spännande att se vad som skiljer dem åt. Så jag tänkte jag skulle göra lite jämförelse också när jag har packat upp den här. Sen en liten kul grej, ja, när jag skulle hämta ut paketet så hämtade jag ut det med det här Instabox. Så man får en PIN-kod och så knappar man in den bara och så öppnades en lucka och så hämtar man paketet. Det är, ja, första gången jag gjort. Tyckte det var lite fränt. Slapp man ju stå i kö och sånt där. Och, ja. Ja, men då börjar vi med unboxing då. Ett litet plastband till att börja med som ni ser här. Så vi klipper av det. Och lite tejp. Nu har ju priset på den här Google Home-högtalaren legat, ja, runt en 800-900 tidigare. Men nu huxflux så kostar den 690. Jag hade ju lagt sån här prisbevakning på prisjakt och... Ja, så kom det upp att den hade sänkt sig pris och då tänkte jag, ja, nu passar jag på. Jag var sugen länge, men jag tyckte att de har varit lite för dyra. Men okej, 690, det kan den väl vara värd. Ja, lite så här. Men smäller nog fruktansvärt när man trycker till så här. Det ska vi inte göra så någon hoppar högt där. Någon som har hög volym på. Ja. Då så. Ja. Då ligger den här kartongen här sen. Vi ser då. Redo att hjälpa. Klar till att hjälpa. Klar till att hjälpa. Google Home är en smart högtalare som styrs med hjälp av Google Assistant. Ja, det står en massa text här. Ja, en liten tejpbit här också. Som är... Dra väl bort den, så ska vi väl kunna få... Nähe, är det mer tejp? Jaha, det var en på andra sidan också. Nu då ska vi se. Så ja, fick vi av den där, ja. Och sen verkar det som att... Ja, ah, vilken lyxig förpackning. Ja, ah, rolig förpackning tycker jag faktiskt. I och för sig så har de ju kunnat gjort en betydligt enklare förpackning och sänkt priset istället. För varför ska man betala en massa för en förpackning? Det kunde ha varit betydligt enklare. Ja, ah, här har vi den då. Var i hela fridens... jaha! Strömuttaget sitter i botten. Ja, det var lite udda tyckte jag. Ja. Jaha. Vad säger du då? En platta. Plockar vi ur den och sen har vi... instruktionsböcker här. Och sen har vi laddaren då. Kom igång. Ja. Produktinformation. Ja. Säga vad man vill, men det var en ordentlig förpackning. Jag lägger tillbaks det här, ska vi se. Alltså, bara förpackningen väger ju en hel del. Jaha. Den här var ju lite mer gråaktig. Vit på ovansidan dock. Och
Sladden är alltså en sån här platt sladd som ni ser. Inte rund. Och sen är den en sån här stropp. Den känns ja, nästan som någon silikon. Ska vi se då om det är ungefär lika lång sladd på den här. Det är nog snarlikt. Långsladd. Det är så långt jag orkar sträcka armarna. Det kan vara 1,5 meter kanske. Ska vi se hur den här ska sitta då. Ja, det var ju en ganska smidig lösning det där. Nu sitter den ju i där. Tagit ur den och ser ni att uttaget är där. Ja. Men allvarligt. Nu blir jag ju förvånad. Hur i hela fridens dagar har de designat denna högtalare? Strömsladden går ut på framsidan. Jag vill väl inte ha den framåt. Jag vill väl ha haft den bakåt. En himla designmiss. Jag har inte ens tänkt på. Jag har kollat på en del ja, när de har visat de här högtalarna. Men jag har inte tänkt på det faktiskt. Och det går ju liksom inte att vrida den bakåt. Stort minus. Ja. Annars designmässigt så ser väl den här helt okej ut. Men jag tycker ju liksom... Ja, det kommer ju bli en... Man får ju vända den här som man har... Ja, den här mikrofonen och Google-knappen. Den får man ju vända som man har bakåt liksom. Så man har det här framåt. Men allt det som är här... Det skulle ju ha varit här. Jag förstår liksom inte hur tänkte de. Ja, ibland så begriper man inte. Men. Här har vi den i alla fall. Och. Här har vi den. En viss skillnad. Det blir väldigt spännande att lyssna på de här och se hur stor skillnad är på ljudet. Det är lite svårt att ta upp i en video och visa. Men ja, jag får väl göra en prata lite om det och säga vad jag tycker sen och sådär. Ja, så får ni kanske en liten uppfattning, ni som inte har den här men har den här. Men det här med strömsladden och själva designen, det tyckte jag var väldigt konstigt. Jag menar, det är som den här... Ja, i och för sig, det är nästan lika dum konstruktion på den här nu när jag tittar lite närmare. För här har vi ju då strömuttaget och bredvid så har vi den här mutknappen. Så det blir ju samma där, för jag menar det blir ju att man, om man har den här liggandes på ett bord, då vänder man ju strömsladden bakåt. Och då får man ju den här mutknappen också bakåt. Lite lustigt. Nu har jag den här hängandes på väggen så det spelar ingen roll på den här då, men... Ja. Jaja. Men, återigen, tack för att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!